Jag heter Anna Edman och jag jobbar med vattenmiljö på SMHI. Vattenförsörjningen kommer att behöva anpassas till framtida förändrade förutsättningar. De senaste prognoserna för framtida klimat- och markanvändning har genom Copernicus och Zwicka nyligen samlats i en databas för hela Europa. Zwicka har också gjort det enkelt att komma åt och använda dessa data. Om ni behöver stöd i att tolka eller tillämpa dem för er specifika verksamhet så hör gärna av er.